Janne. Säg till Isabelle så här. Ser du vars rum? Va? Kan vi göra? Det var ganska kul. Skydda mig. Jag går inte upp. Så. Enemy UAV overhead. Jag måste minera i alla fall. Set to command. Jag vill sitta här. När jag kommer in. Om det blir krig så kommer jag inte ha... Jag har lagt min Mac 10. Nej, vad gör du? Hallå? Ja, men det, jag kommer tillbaka. Åh, Riot Shield ranked up. Jag är level 9. Man kan inte hoppa in från de här fönstren, va? Nej. Our team's in the safe zone. Kan du... Det är jävligt i the safe zone. Kan du flytta in lite längre i hörnet? You evaded the enemy track. Good work. Där, ja, nu snackar vi. Sticker någonting av Victor ut, Frank? Nej. Åh, nu går han ut! Nu syns jag inte alls! Nej, du sticker ut lite grann på vänstra sidan. För dig. Din vänstra. Nu är jag verkligen i din kyl. Ditt knä sticker ut. Konstigt det ser ut. Ska jag... Vänta, jag går och minerar mer. Jag är väldigt afraid. Åh, jäklar! Lisa, skulle du vila idag? Sa du det? Ja, okej. Okay. Lisa sitter och skrubbar badrumsgolvet med en tandborr. Oh-oh! Kommer du kunna skjuta dem? En broken. Ja, jag kan skjuta i trappan. Jag kommer inte där. Stun grenade out. And down. Jag har fortfarande några sekunder.